Men Andri, hör käften. Det är alltid sådana dagar. Vänta, får du ta på facecam? Jag kan skaffa facecam åt dig. Nej, Andri, jag vill inte se ditt ansikte. Det är nog det jag minst vill se. Tja alla och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Idag ska vi spela ett spel som heter Draw This, som är någon slags Pictionary. Tryck nu, Simon, tryck nu och skriv in ditt namn väldigt snabbt. Jag med. Du går väldigt snabbt. Nu kom... Nej men, Andri, du kan ju inte heta DSA. Okej, vi kör. Det var ju jävligt snabbt det här. Men i alla fall, vi ska köra Pictionary för de som missade det. Är det en brödrost? Runka. Nej, fuck. Oh, jag tar bort det. Brödrost? Oh. Men Andri... Du gör så att du får svara för mig att edita. Och jävla snitt, Andri. Vad var det för något? Jaha, var det cupcake? Okej, tänk på engelska nu, för jag vet inte hur man ska rita det på... Svenska? Och sen lite wow, lite berg. Vänta, nu får jag inte prata här. Och det är inte berg. Nej, vänta. Allt är samma färg. Alltså, så... finns det ingen mus? Alltså, finns det en stor fucking grej här uppe. Andri, det är 13 sekunder kvar. Ja. Och du har ritat det bara orange. Sol. Nej, det finns lite gult här uppe. Vad är det du har ritat? Alltså, ärligt talat. Men kunde inte rita en typ så här kaktus eller någonting? Du kunde ha ritat vad som tror helst. Tror du att jag har... Okej, boy. Det här är fan svårt. Så det... Där har vi färgen. Jag vet. Klart. Jag kan inte säga vad jag skriver. Skuid. Jaha. Ofta. Va? Wow. Heter det på svenska? Fan, jag hann inte rita solglasögon. Nej. Simon... Åh nej, det här är fan på engelska. Jag är fan dum i huvudet. Alltså, det är bara, tänk på engelska nu. Ja, ni får ha lite imagination. Det här kommer gå väldigt snabbt nu. Dog. Men come on, guys. Dog. André! Jaha, okej. Alltså... Yeah. Ja, vad var det? Men skriv in det du tror att det är. Man ser hur nervös jag är i mina så här... Måste vi vänta i 25 minuter nu? Ja, om inte du skriver in det. Kan du göra det, André? Jaha. Det här måste vara den fulaste modellen jag har sett. Tack. Thank you. Ja, nu kommer den. Då har jag skrivit i början. Jag kom först. Fan vad snyggt. Jag kom först, eller hur? Nej, Douglas fick poängen. Men jag var ju ute och lämnade min telefon till Google. Du var inte bäst, säg inte att du är bäst. Vilket jävla pedosmack. Vad är det där? Jag vet vad det är. Vad är det? Fy fan vad snyggt. Alltså det sjuka är ju att jag skrev något annat. Jag skrev archery, men jag fick ändå rätt. Alltså är ni beredda på det här? Fuck det här kommer gå väldigt fort. Ni kommer gissa på en gång, kanske. Okej, det är ett djur. Nu fick ni ett tips för att jag är säker. Jag måste skriva in där. What the fuck is that? Vad fan är det? Det var jättefalt alltså. Okej, tänk er att det är en backe. Och sen så finns det, sen så är det en grej. Vad fan, slutar ska... på i och börja på r. Allt det där ska men vara... är du skön, det är ett l, mannen. Ja, jag vet. Dick. Nej, fan. Oj då, det där var lite fullt. Hur fan står det? Jag fick det. Men är du skön? Jag skrev disk. Du sa vad du fel, Douglas. Jag skrev disk med C. Bullshit. Cheater. Kan jag joina, eller? Ja, kör. Sure. Nej, men André! Alltså, vad är det här? Okej, det här blev dåligt. Jag vet inte hur jag ska... Alltså jag vet inte hur jag ska förklara det här. Nej, men det är, man alla har såna i skolan typ. Ja, det där är... That's what you get. Jag vet inte fan vad det där är. Boxen har den värsta... Scanner? Det är min namn. Fan, det var inte en gangster. Jaha. Yay. Fick du det? Nej! Jag har fan ingen aning. André är den enda som vet vad den här sporten är, typ. Douglas borde vara den enda som vet. Ja, okej. Fråga dig. Jag måste ha fucking hemland. Fan vad cringe att jag inte visste det där. Verkligen. Daddy is drawing next. Daddy is drawing. Du måste googla.
Vad fan är det här? Du har bara 44 sekunder. Okej, okay, jag ska göra mitt bästa boost. Det här var inte mitt bästa. Så du ritade på typ en kub så bara, det här var inte mitt bästa. Alltså, det är ju inte ens en mysig. Artwork. Alltså guys, jag vet att ni kommer gissa det här. Håll käften. Jag vet att ni kommer gissa det här väldigt fort. Ja, det där ska vara en rund cirkel. Ni får bara imagine. Nu då. Jaha. André. Fan, du skulle ha gjort butiken istället. Är det dåligt om jag inte vet vad fan du gör? Men André! Oh shit! Fan, det där tog ett tag. Det här är så jävla lätt. Ja, det är kul att det inte har kommit upp någonting på... Det är inte för mig heller, man. Fan! Tjo! Vad fan är det då? Mm. Ah, waffle! Det är så jävla dum. Men grejen, det såg ju ut, jag bara, det här är en tennisboll. Och så bara, är det en volleyboll eller? Alltså alla mina personer och djur får samma fel. Hej! När den fick ett ansikte, det var då den satt. Okej, om ni inte kan gissa den här. Åh, första försöket, Big Daddy Strikes Again. Men jag är så jävla stolt. Är det weed eller? Väldigt många en. Alltså André, varför är den helt vit på hela tiden? Jaha, för att man har skurit den. Alltså, vad fan har du i ditt bröd? Jag hade fan ingen aning eller? The winner is Abby! Nu ska jag skriva ett väldigt roligt namn. Vänta. Så, nu har jag ett extremt roligt namn. André, visst var mitt namn bäst? Okej, det här ska vara ett djur. Hunting, aha. Ja. Det ser man ju på en gång. Är det bröd igen eller? Jag vet inte vad det är. Toast! Nej. Det är typ 300 000. Vänta, varför ritar du med vitt? Jag tycker att det är lite Kanada, innan du kom, då hade jag och Simon fastnat ute i vattnet för en snapping turtle och cirkulerade oss. Chilla. Men jag hann inte ens göra salladen. Ja, det här är allt jag tänker göra. Jaha! Jag ser ingenting. Jaha, jag kan ingenting. Om man googlar... Nej! Boys, va? Asså, så jävla... Okej, boys. Nu, det här... Ni kommer aldrig ha sett så här bra drawing, alltså. Jag är så jävla redo, man. Tuckan. What the fuck, Siri? Okej, jag så här istället. Hej. Jaha, André är redan gissat. Jag trodde jag var så här fett tidig. Det här är en grill. Jag vet inte riktigt till jag ska rita det. Hur fan ska man rita det här? Det är rött. Och så är det så här. Men det är ju beef! Ser ni väl? André har ärligt talat dragit. Men varför är han så tyst? André? Ah, shit! Åh, i helvete André. Ja, han gick ur kolet. Shit, vad tyst det är. Är det bara jag nu? My dick. Det är bara jag och my dick. André, nu måste du vara lite tyst. För att annars kan vi inte göra mitt fina outro. Vänta, jag måste förbereda mig själv. Alltså folk kommer tro att vi är typ 12. Tack så fan för att ni kollar. Jag tycker att hunden kan vara mitt outro. Det här kommer ju bli världens konstigaste outro. Men i alla fall, tack så fan för att ni såg den här videon. Subscriba, likea, tryck där uppe för att se en annan video. Tryck där för att se en bättre video. Puss och hej, leverpastej. Nej, jag minns inte vad vi skulle säga. Fan. Ha det gött. Ät kött. Ha det gött. Ät kött.